What's up? Welcome to our crib. So this is where we're staying for like a few weeks. So yeah, check it out. This is our beds where we sleep, and this is our lockers. This is our trash. Action! Hej Sverige! Hej! Här är vårt kök. Ja. Väldigt fin bordsskiva det här. Det var ju äkta sten. Ja. Det är asbra. Tja! Idag har vi inte gjort allt för mycket. Nej, vi ska faktiskt bort ikväll ju. Kanske. Vi är väldigt trötta just nu. Så att vi är därför lite småsiga, men... Vi är trötta på det här nivån. Mm. Innan idag var vi trötta på den här nivån. Förstår ni skillnaden? Här skrattar man inte. Nej, Här skrattar man. åt allt. Krossade tomater. Men, ja, nu vet jag inte vad vi ska göra fram tills vi åker bort. Min katt. En fungerande dator kanske? Nej, jag ska... Hennes dator är sönder. Ena. Bex, kan inte du förklara varför du inte sitter vid din egna dator? Nej. Snälla. Jag sitter inte vid min egna dator för att den valde att den vill inte vara med i leken längre här i New York. Nej, jag saknar nog faktiskt mest min egna säng. Den var Det är nog det jag saknar mest. Okej. Min nummer 2 är svensk tv och svenska filmer. Tack med blå sköldmedel. Och därför kväll. Hejdå. Hejdå Sverige!